Ja, hej, hej och välkommen till Hugo testar. Idag ska vi testa lite trickfilm och här har vi med en kompis. Hej, hej! Ja, vad kul det ska bli! Ja, nu kör vi! Men Hugo, vad har du under foten? Tack för att ni kollade på denna video. Tumma gärna upp eller ner, så ses vi i en annan video. Hej då!